Ja, vi har jakten in emellan och snabbbackar ut. Kommer du på något mer bra eller? Vad säger jag? Nej, det är väl allt klart. Allt klart. Mm. 5000 personer. Fler är de inte. Psykologerna menar att det finns högst 5000 unga i landet som klarar testerna för att bli pilot. F-15 i Söderhamn. Två piloter ska flyga övning. Peter Karlsson och Göran Karlsson. Peter här är 28 år gammal, löjtnant. Flugit i 6 år. Tidigare var han simmare i landslagsklass. Nu ska han vandra runt och göra rutinkollen. Först apparatrummet med alla automatsäkringarna. Sen luftintaget till motorn, noshjulet och längst fram pitotröret med fart- och höjdmätarna. Och sen alfagivaren som mäter planets vinkel mot luften. Säkerhetsbältet sitter ihop med fallskärmen och han sitter på en livbåt som ligger under stolen. Göran Karlsson från Visby, kapten som har flugit i 9 år. När de söker jobbet testas deras defensiva beredskap. De får se sekundsnabba stillbilder med hotande faror. Och de ser farorna. Många personer gör inte det. De förtränger den. Och de är olämpliga som piloter. Roteflygning på låg höjd. Tänk nu tanken att planen färdas i samma fart som en pistolkula. Farten är 300 meter i sekunden, 900 kilometer i timmen, lika fort som pistolkulan. I moln kan avståndet mellan planen gå ner till 7 meter för att de inte ska tappa kontakten. De får flyga lägst 30 meter över marken och 20 meter över hav. Det är bättre om du går ut på tåsken om. Väja för ett hinder, nästan omöjligt. Om ett hinder dyker upp i den här farten på 1 kilometers avstånd så har du 3 sekunder på dig att reagera. Detta är pilotens fartupplevelse, lågflygningen. Vänster om man går på dig och höger om man går på mig. Ja, det var det. Jag blev pålåst ifrån klockan 3 till 5. Uppe på hög höjd försvinner fartkänslan. Det finns inga referenser här uppe. Här kan man flyga 2000 km i timmen utan att känna det. Jag kan säga så här att när man ser leendet på mina äldre kollegor som är 45-50 år och de kommer ner efter ett pass som vi har kört tillsammans och de ler, då vet man att det här är ett bra jobb. Ler du också? Jajamän. Varenda gång det har gått fort? Ja, låg höjd, hög fart, acceleration. Det är häftigt. De är realister som vet sin begränsning. Absolut inte våghalsar som störtloppsåkare och racerförare. Farten är deras yrke. De älskar den. Ja, framförallt på låg höjd. Då är det en fartkänsla. Flyger man på lite högre höjd, ska man säga 1000 meter och däröver, då får man inte samma fartkänsla. Det får man inte, men på låg höjd då är det en enorm fartkänsla. Där. Är den viktig för dig? Ja, det är roligt i alla fall, det är det. Det måste jag säga, det är det. Kan det bli obehagligt någon gång? Är det ruskigt? Blir man rädd någon gång? Inte för farten i sig kanske, men mer vad den kan medföra. Krocka med en fågel i 1000 knutar, då går flygplanet sönder. Och det är ingen bra. Så att det medför vissa risker när det börjar gå riktigt fort. Det gör det.
En vecka senare omkommer Göran Karlsson under en rutinflygning över Östersjön. Under spaning mot ett ryskt fartyg störtar hans plan i havet från låg höjd och han omkommer. En haverikommission ska utreda vad som hände. Hans kompisar på flottiljen omvärderar jobbet. Jo, det gör man. Det känns inte lika viktigt. Men samtidigt så måste vi göra vad som är normalt för oss. Och det är att flyga. Så det bästa sättet att bearbeta den sorg som vi känner, det är att jobba. Men saker och ting, det betyder ju ingenting efter en sån händelse.